I come from. I had a hurt to some Rockstar, so I had a Alberta Dulce, etc. My page and page in Midland. Kyle Abbas, known. Tobias. Some rec record till Einar. Jonas and Jimmy Midland. Atle. Yeah. Ja, ja, men det här till Per. Du är inne. Alltså han har så bara en att komponera sig här, men är det hörde rast kanske med mitt skjut bara snut länka slända så i. Alltså han har så bara snut bara sen helt för dags där till Clement. Och stövan är 8-0 till henne så i. Och till Clement då Olsen ett gott mål jag har sen. Ja, helt fra det jo vel, Gjørst. Vi så ikke akkurat det vi gjør så støv, det er Per Barer her, og 8 her har bytt opp plass. Barer Per vil så jo, 8 vil høpe så jo. Og Barer Per er perfekt inn å skrive Elvink, og klær mot Løyk. Så pleier han ofte, han har rennet rytjen og stopper henne med 2. Og timer ikke hånden, hun er bare unik, og har klasset mål av klemmene. Ja, 8-0 flennes så. Ja, kjører at det er ujevn av mål i Høsbør nå, det. Ja. Det är en split pass till Kjell Wallenfest. Det går högst. Oh, det var högst. Det var högst. Som var högst. Det var ganska högt. Men han räcker inte mal. Det är malspark till NSU. Oh, här är det mest locka utspel från Kristianne. Men så är vi vinner under bussen. Så har vi Pelle Handels. Men bussen följer på. Är det kajan? Är det kajan? Är det kajan? Är det upplockade i pojler? Ja, jag hade visst att jag gröjer upp en gång till kajan och lyser till kajan. Ball til Nattor, Nattor og Semir, ut Nattor til Isak. Kjøp ball til den velen, feltet for takt, er det Pott! Uff, det var en øyelig gaurant. Og så er hotten av spørsk, gaurant, Tjokovi. Ja, her på at det tyder ballen nye ro på å sette et øyelig godt og alle bo. Og vi synes at vi innlegger til å... Ja, ball til Kjømmer velen, feltet for takt her. Han får bøy nå her, uff, ja. Så det Jens, så da, ja, så det malspark til NSU. Mot disse noen Lekmann-steipe. Nå da, Semir av Bøstnån, finner på alt. Her avslutta, men her kommer Sumerek ved vel nyår. Støvann er altså 8-0 til NSU, etter at Clement leier NSU 8 i 11. minutter. Når det er splitt, så er Bøstnån vel ned festen for Lekstrø. Sånn her, Livor ved Bøstnån. Det var Røylet, hvor er det som har bøsten den her? Røysak Høy til 8, som kan sitte Per an. Ja, han kommer inn i feltet her, hvor er Hakstor? Det er Akmerts vunnet av bøsten, så er det Betuel som røyner seg inn i Skottrønt. En lottan troplegger, kjører Kristian. Ja, så Bruksler Eiler av Fyljeholdegger i løtjen i Livor. Støvann er 8-0 til NSU, etter at klemmet Jakob. Ja, han finner vel til Jan Splitt her. Bastien kommer vel til feltet. Hvor er det fremst her? At det var en øyelig gaurant. Jakob Marsen her, kom du akkurat sammen med Jauna? Ja, vi tar se at det er mistet i Valsparts akkurat nå. Et nært. Ja, Bastien inn i feltet her. Samir og Bastien skytter! Ja, gaurant Chakoi. Her er det Samir Ekve som... Ja, til Kaui som trøster. Ja, Kaj han tror det var lite klacksvikt. Han spelade sen ända alltså 2-2 så Kaj ska fram att få två mål. Så den är så som tror står. Räcker i kroppskinn och någon Kaj är alltså så hotna spark till henne så. Ja, spelar bara sen ut till Einar. Einar in för dig. Kvar Hackster där. Är det Christian som fick han där bollen? Nej, det var lite känt. Det är målspark till Kaj. Ja, här har du ännu så gärna från Einar Röndt. Två vid rättliga gåon inlägg om. Ja. Efter nu räcker han Semir. Så är det Dian av Bestnattor. Så höcker han till. Ja, och så är det Atle. Och tar för fäste. Ja, Kaj är nere i Nasche nu. Semir. Ja, så är det Dian Spitt. Bestnattor kommer. Gå Röndt. Så är det Pelle Hannos som färd. Och tar Bestnattor väck. Och så är det Klamet och Ahmed. Men det är inkastet. Bastien kommer inn i feltet, hvor er Hakstrø her? Er det Semir? Så er det Atli av Bastien, så er det Albert. Kjøp
best under felt. Nei, jeg var ikke blåver. Og det som rekker som helt det som best noen. Sett besten kjøtt til spill. Det åttende som ferdig, men det tror ikke blåver. Jeg bare kommer til felt her. Det Atle som vinner han da besten. Ferdig kjøtt til rotta, så det Pelle Hannes. Skott som en der, så det åttende sparske. Ja, jeg kommer til akkurat sammen ved 2-0. Ja, det var som en erratare som du sa, jag dyckade lite sen bara så kunde jag. Men han vänster ut till Albert Sadu och tar till Pott. Han har till rum här till Johannes. Johannes skjuter. Uff, ja, kan ju runt till Chakoy. Johannes spjärstar ut. Men Elsta han har stått en jar i Johannesen och Eli fastvart så. Tredje gång för sig. Bättre väl när fält där. Oh, var det. Pott som var Hakstor. Nei, bare som fyrir så vi så inn av. Ja, så er det Samir. Han kjøper bare som fyrir til Kvarer Hakstor her. At bare tatt om. Åh, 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 at det var øyla nær vi. Ta norskast. Ja, her mangler ikke det gode. At det var så jo et innlegg fra Jalgrum i Vestsjøjo. For ein. Ja, Jalgrum. Abaston passar ju väl för det där Pott. Oh, ja. Nej, målspark till NSU. Ja, jag kommer att sätta en rik var fölcher, men det var kanske inte det var säkert att det vanta. Ja, här är öliga jag var gå skärmar att spela i det. Jag var inte det falske, men här är väl om för 1000 här vill jag med. Ja, det är bäst jag ser helt det vart med Roma och nu kör du. Så här är Ja, nu är det åttning av Bastnån. Han snöjtor! Får på Jalgrum och skvara till 2-0! Åttne Fredriksberg och... Jäga marschen är där och körst! Nu har jag försovit bröjta sig kjöljan. Akvai skulle inte göra 2-mål. Då skulle inte göra 2-mål för att vinna. Men Törske Stadverk göra 2-mål. Men nu blir det bara bestämt göra det här och hinner inte skåra. Så kommer det bara igen. Ja, det var väl spalt upp på åttna. Ja, Ulla har sett upp och han färd balt till spaltar fötterna. Och han är öjrundalig så det kommer. Är det Johannes som är av Bastnån? Ja, Jalkrum av Bastnån. Bjövar av. Bastnån kommer under fäste. Är det Einar som tänker Bastnån i djur? Brinkar han i djur och han är Bastnån. Ja, och det är Barstall Vartum som hever Jauna för det och Habel. Ja, så det klämmet av Bastnån, det är två mot, så är det att finna åttna och tagerar han, åttna är stått här, så stövar 3-0, åttna Fredriksberg till 3-0, efter upplägg från klämmet Olsen, Esbjörn tar det avgörst, nu är det avgörst. Det här hänger åttna vid, åttna att äga bonden av åttna, men nu håller jag dyster i det avgörd och nu ska jag ha ett ont till, hvis Kaj ska komma tror jag tror. Men än så är det här har varit månande bättre än Kaj i den sista lötena. Och där blir öliga skarper och i allsparten. Och det är det som är sött och är för att Kajle att det inte kommer för det andra så hävdar bara målagen till att vinna årsteip och det är att bli FN-binär. Ja, det är en god runt från Jans Bjärstalöj men här är det som en äckve som för jag var inte som säger just han ut men det är så hotna spars till Kaj med Färlotta. Så det är Johannes Abbaston. Ja, det var rönt. Vad är det här i Klackstein? Allt det som rönt sig här. Det var nog här i Klackstein, han nummer 32, som kom in när han rönt sig. För Dorsson Lidl så är det öjla donaldier. Men i halvdje som så är öjla däck och gåa lojkar som vi har sagt det. På kväskar är det öjla gåa så Eisundra och Kaj Lidl och Semir och Hördraska med Österberg. Men i halvdje att Ibra...